Oh my god. Jag sitter typ jättehårt. Du ska göra med tummen. Vänta. Oh! Jag missade! Jag fick den! Oh. Jag kan inte tänka mig en bättre klass. Jag tar studenten. Ja, som ni såg i titeln antagligen så kommer det här vara en video där jag visar vad jag fått under studenten som var för några dagar sedan. Och ja, vad mer kan man säga? Let's go right into it. Ja, för det första kan jag visa denna. Det är liksom inte vad jag fått, eller jag har fått denna, men det är liksom inte på studenten jag fick den innan. Men ja. Jag har fått denna plakatet. För att det är viktigt att ha. Okej, okay, så mina föräldrar fick jag plakatet såklart och ett kort med 1500 kronor i. Och en ring. Man kanske visa detta i lite mer närbild sen, men ni fattar. Av mina syskon fick jag denna. En kanin med en tröja där det är en bild på oss tre när vi var yngre. Ja. Av min mamma och far fick jag detta kortet och ett halsband. Det är lite vänta. Så. Det var väldigt fint. Av min morbror och min gammelmormor, de slår ihop sig, så fick jag ett halsband som jag ska ta upp här. Så ser det ut. Jag kan inte ta ut det mer just nu, men ja. Jag tyckte det var väldigt fint. Sen fick jag en sån här, vad ska man kalla det? Ja, ni ser typ en tallrik eller inte tallrik, men alltså dekorationstallrik med dekorations såna här, vad de nu heter. Ja. Jag har kvar det här för att jag ville liksom inte ifall jag ville liksom hålla koll så att det inte går sönder liksom. Och så fick jag ett kort där under också. Så ja. Av min bästa kompis fick jag två saker som jag får sätta ta upp här igen nu. Jag fick först oj. Ett halsband som är en drömfångare. Den var väldigt fin tyckte jag faktiskt. Jag gillar ju drömfångare så jag tyckte det var väldigt bra tänkt med det. Liksom. Och nästa sak jag fick var en nyckelring med ett A på. Ska jag ha den på mina nycklar? Jag bara liksom inte. Allting ligger liksom helt kaos i mitt rum. Jag kan visa det sen. Så det är. Ja. Jag är väldigt tacksam för detta också. Från Filip så fick jag detta. En lykta och en nalle. Mm.
Och sen extra av min syra fick jag lite rosé och något annat vin. Men jag tyckte inte om det, så att någon annan drack upp det. Så ja, men jag har kvar denna rosé. Oj. Ja, jag fick ju denna också. Och då, med denna kan vi också gå över till allt som jag fick när jag sprang ut liksom. Denna var det första jag fick då, och den fick jag av min syra. Fick en klubba. Och en till. Och en nalle. Och en... ja, jag vet inte. En färglocko. Jag vet inte. Och en tiger. Och sen så fick vi ju såna här klassens någonting. Och då fick jag klassens YouTuber. Så ja. Också blommor, men jag kan liksom inte visa dem i video för att de är liksom där nere. De är, men jag kan visa en bild på dem i alla fall. Som är lite tung att flytta för att det är liksom ett stort paket och det är massa grejer på den. Men jag fick en kamera av min farfar och hans fru Julia. Och jag kan inte vara alltså på riktigt mer lycklig än vad jag är liksom. Alltså jag blev extremt lycklig. För att jag vill ha en kamera så himla länge, alltså en egen kamera. Jag har använt andra kameror hemma liksom. Men en egen systemkamera liksom. Alltså gud, jag blev så himla lycklig. Och ja, jag kommer antagligen lägga in ett klipp på den, så ni får ju också se hur det ser ut liksom. Men ja. Sen så fick jag lite pengar, men det var från min födelsedag, för att jag hade inte liksom fått mina födelsedagspengar av farfar och Julian, för det var typ problem med pengar och sånt ja, och skickade. Så för de pengarna så köpte jag denna tröja. Coca-Cola. Because jag är beroende. Och sen fick jag ju också... sen fick jag också Hogwarts Express 9¾ choklad. Som de hade köpt och tagit med sig hit. Det sista som jag fick av alla som kom på studenten... måste jag visa. Nu vet jag inte om den har syns hela i bild. Men alltså... det här ska vara en tavla som alla fick måla på för att det skulle representera mig. Så att alla har liksom satt någonting här som de tycker ska representera mig på något sätt. Jag tyckte det var väldigt fint faktiskt. Så ja, den ska hänga i min lägenhet sen när jag flyttar. Så ja. Jag hoppas att det är allting nu som jag fick med i videon. Jag är lite osäker för att... ja. Jag är lite osäker, men jag tror att jag fick med mig allt i videon. Och ja. Jag hoppas att videon var rolig. Och så ja, hörs vi nästa. Hej då!